Vi kanske kan läsa igenom här lite lässtund här. En sagostund med kejsare Trasen. Den onde. Du är en trevlig gubbe, men jag har bättre grejer för dig. Och det är att du joiner hans armé. Helt och hållet. Vilken är den stora armén? Ni ska aldrig dra dit. Så ja. Jag tror inte ens den här har en front längre. Men du är ju en dålig fältmarskalk, så jag kan ju bara lägga in dig i den fältmarskalken egentligen. Men du skulle bara vara support ändå, så jag menar. Känner ni inte att ni behöver förstärka så behöver ni väl inte det. Det går så bra, så mysigt, så underbart. Åh. Oh. Världskrig. Vad trevligt. Du börjar tappa lite i organisationen, va? Ja, det gör du. De börjar ju slås tillbaka. Det betyder nog att du behövs ändå, du. Nej, bara, kan ni hjälpa till i krig? Ja, men det är ju den här armén. Du har ju ingenting för dig. Ser det ut som? Jag har selektat 30 stycken. Du går och hjälper till den här jäveln in mer. Han behöver säkert hjälp någonstans. Jag menar, nazister existerar fortfarande. Vi har inte vunnit kriget. Det är långt kvar. Det är anledningen varför vi fortfarande krigar. Kan du inte pressa in här i Grekland då? Kom igen, grabbar. Ni vet att ni vill döda dem. Vad i helvete glömmer ni bort sånt här för? Pam, ta hand om den jäveln. Vi har raketer här. Använd dem. Det gör vi säkert. Tror jag. Önskar jag. Ber jag till Gud dem. Du ska få en till plan. På grund av att du ens har så tappat så mycket planning och organization, så blir nästa plan att du tar hela vägen hit. Det är tredje och sista planen. Därefter så ger tyskarna upp, men du måste knäcka Italien också. Du ska pressa, det är inga bekymmer. Fram med dig. Det verkar som att har vi inga divisioner här. Jo, det hade vi. Det syndes bara inte. För att det var så, jag vet inte, det var så många på alla andra ställen. Shit, damn, dude. Hej, ta Moskva. Jag vet att de har Stalin Line här som är riktigt jävla bepansad, men ni tar det framåt. Hör ni skottet av våra ordentliga stridsvagnar då? Det har de inte en chans. Jag mesiga jävla vad de har bombat in. Ni förstår det, under tiden vi attackerar Tyskland så har de spenderat sin fokusering på en enda jävla grej. Och det är att massproducera soldater och pumpa ut i vår front. Och vi går fortfarande framåt. På tal om att gå framåt, nu kan ju inte gå alls. Ni ska ut och träna och kriga efter ni har tränat. Jag vet att ni har träningsvärd, men kom igen, var inte så fjollig. Vilken är den främre eller den bakre? Jag ser inte, det är 24 i den, så vi borde vara ner. Vi börjar få en lika stark jävel här bak också. Han måste hålla allt det här, men jag tycker att ni ska pressa här. Ja, det blir trevligt. Bit för bit in i Grekland. Ni kan faktiskt hjälpa till. Plockar vi... Vänta, skulle jag kunna skicka hela er vägen ner till Aten? För jag menar, de ger upp väldigt snabbt. Grekland gav upp, ja. As I said. Oh, kärnvapenbomber fungerar alltid när man behöver. Nej, den ska inte stänga om. Vi skulle börja på den här bara för att vi ska ha någonting att göra. Jag vet att jag lovar ju mer jobb nu när jag startar det här världskriget. Så. Och vara forskare antar jag också är ett jobb då. Nej, nu är ju tåget Moskva, va? Eller? Moskva. Where are you at? Nej, där är den. Ni är en millimeter ifrån det. Jag sa ju att jag skulle klara av att ta Moskva, fast nu jävlar har de bombat i folk här också. Så jag vet inte. 50 points är det värt. Där skulle jag vilja släppa en bomb. Kalaspuffar! God, kan vi ens supplya dem här längre som överpressar? Ja, det här med att vara Moskva, det fungerar ju faktiskt för dem. Men ni kan smyga in här, tycker jag. Plocka en stor del av staden. Lås in dem här lite mer. Mycket trevligare. Ja, här hade vi några grejer för Stalin Line under det. Jag glömde bort att jag faktiskt alltid tog över en stor del av dem. En halv miljon, det är därför vi blir av med så mycket folk. De dör ju! Just det är inte att vi är rekryter, utan det är att vi är i ett världskrig, just det, den delen. Tar ni resten av Grekland eller? Ni verkar faktiskt göra det, men jag kommer nog behöva göra någon specialgrej här med er. Jag vet att du vill ut dit, men du har lite öar du borde ta hand om också. För det är nog det som blir största bekymret. De verkar ha nuclear grejer där också, va? Om de har det så säger jag bara hej babriba, för det är jag som kommer använda dem. Nej, det är... Fan, jag kan inte tänka. Att inte ni bygger egentligen de andra länderna. USA har inte tänkt på att invadera. Grekland har kapitulerat igen. Whatever. Får kapitulera hur många gånger ni vill, det är inga bekymmer. Eller nej, för då kommer jag störa mig på meddelanden. Ni får inte kapitulera hur många gånger ni vill. Ni får kapitulera en enda stor gång.
Vem var det som hade hand om det här? Den andra stora armén. Ja, ni ska också ha en liten extra invasionsplan. Och det är att ni ska ta er hela vägen så här. Och där ansluter vi fronten. Och det blir så mysigt och trevligt. Och alla blir glada. Börjar ni pressa direkt eller? Nej, då gör vi så här. Vi stoppar planen och så startar vi nya. Nu pressar vi säkert överallt. Ni tar dem här så ni kommer att ansluta er fint. Du sopar upp resten där. Vi börjar närma oss Italien. Vi börjar närma oss Tyskland! Points! Where to use here? Buy a new ship. Köp ett nytt skepp för pengarna, pojk. Jävlar vad vi... Ja, vi kan väl göra mer. Inte för att det gör någon större skillnad att vi köper dem, för vi behöver inte bygga dem, för vi har så jävla överflöd av olja, för jag tror att vi kontrollerar majoriteten av oljan. Om vi inte kollar på de här jävla... Åh nej, måste vi ta hand om dem i ett krig. Öj, på tal om krig, hur går det för er? Varför pressar ni inte det sista? Det gör ni, men ni är bara väldigt dåliga på det. Ja, du känner dig som att du är duktig och bra i alla fall, det är väl det viktigaste. Jag tänker att vi måste ju klämma ner andra länder sen då. United Kingdom. Nej, vi behöver bara döda United Kingdom så ger de upp. Och på Tysklandsdelen så antar jag Italien här va. Sverige vill att ni ska krossa Sverige. Det vägrar ju. Det är så fint land. Nej. Okej, jag får krossa Sverige ifall jag behöver. Men först så plockar vi Tyskland. Sverige blir dock lite jobbigt att plocka. Så jag antar att vi får göra ett extra krig med Finland. Men klarar vi av det? I don't know. Can we crush Finland? This seems pretty strong. Kan vi bråka med starka Finland? Tror ni det? Jag tror på allt. Efter de här bomberna jag sett. Jag har gjort konstigt med öga. Också att jag äger hela opiumhandeln i Kina. Men kanske gör lite bieffekter det också. Allting är filled. Ja, förutom stridsvagnar då. Men. Vi har ju redan våra superjets. Ja, vad ska vi göra med livet? Fighters. I have a new mission for you. Go over here. Kill. Bomb. Nej, vänta, jag kan släppa en bomb. Det vill jag göra. Jag vill släppa en bomb. Nej, ni har redan tog hela Jugoslavien. Och då får vi ta Italien. Nej, kan vi släppa bomber på Rom eller Neapel mest värt? Jag gissar på Rom, men det är ju väldigt stora städer båda. Okej, det är Rom. Då bomber vi här. Här behöver ni lite fighters. Och jag vet exakt vilka. Inte de där vi har 1000 av. Men vi ska i alla fall ha några av de här, så det är ju inget bekymmer. Vi ska nämligen dra in de nya, finare, modernare, lortigare. Vart har vi någonting som står 2? Vi har ju bara kika. Vi kanske åker ut direkt i kriget om hela tiden, är det nog? Ja, det är säkert. Det får jag hoppas att det är, annars så är det någon jag får död. Och alltså vad så klämmer vi hit 1000 stycken. Ni gör säkert nu. 900, det var tillräckligt. Nej, jag kan inte räkna längre. Ja, just det. Vi ska ju faktiskt vara bredare. Standing by. Ni lär vara framme om, ja, när procenten är färdig. Hälften! Under tiden kan ni fortsätta ockupera, så bara så vi ser till att Italien så är det ändå fort. 150-armén verkar ha bekymmer, men jag tror fortfarande att vi vinner den fronten. Vi får kolla det, för vi kan ju alltid släppa till lite mer kärnvapen och lite mer folk. Jag tror att jag håller på att förlora armén bort i den där ö-invasionen igen också. Om någon var intresserad och vet det. Så, där ja, Italien. Hur mycket unity har ni? 85. Hur mycket minst? 15. Ja, du, det kan vi fixa Mussolini. Inga bekymmer. Mozzarella på dig med. Vi börjar få dåligt med manpower så vi snart rekryter mer. Jaha. Ni klämde fort upp försvaret. Jag hann bara släppa en bomb. Alltså det är ju nära men vi behöver lite till. Vet du vem som kan fixa lite till? Det kan jag det. Istanbul. Nej, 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 nej. Ni ska hit. Ni kan göra lika med att det här. Så ja, nu får vi bomba Mussolini igen. Where is your god now, Mussolini? Oh ja. Bam, bam, bam! Bam, bam, bam! Jag vet inte, cancela, det gjorde jag inte. Det är en jävla tur att jag inte kan cancela en kärnvapenbombning i alla fall. Vilka förödande konsekvenser skulle det kunna ge? Så, de kommer ramla upp väldigt fort nu. När det väl blir dags. Okej, vi har kommit till det här scenariot, ja. Som inte vet hur vi ska dela upp våra arméer. Men det betyder att du egentligen får en notta. För det är nämligen att du tar den här frontlinen då. Och så blir din invasionsplan hela vägen... Ja... Hit. Vi kan ta Stockholm-delen och sista delen, men det viktigaste är att du gör. Så, du attackerar direkt. Du får lite förstärkning från huvudarmen. Ja, Mexiko fick någon jävla revolution. Undra om USA var inblandad i den. I don't think so. USA is a kind and loving nation. Improved. Det ser ganska coolt. Åh, god, jag blir sugen på Battlefield när jag gör det här. Jag vill döda folk ännu mer.
en ganska stor revolution egentligen och ni verkar pressa tillbaka någon enstaka millimeter. Så, hur med förlorar ni här? Du, jag har en ny plan för dig och det är att du kör balanced. För du är fan inte balanced i huvud och då får du väl vara i armén i alla fall. Jag tror inte ni gör Erik equipment eller vad är det som görs? Jag tror att det är helt enkelt att ni får allting från ert huvudland och jag menar det är ju helt vävlöst. Det är ingen riktig vikingarmé. Vi behöver i alla fall inte ta hand om de områdena, vilket är den bästa delen i allting. De får bara kapitulera som det. Ni pressar dem sist i millimeter. Fast att ta den här enda provinsen är nog det bästa vi kan göra på hela fronten, för då jävlar nyper vi dem där bak. Att det krävs från två fronter för att skapa ännu mer bekymmer. Hur fan kan ni supplya en linje? För ni måste ju liksom dumpa av saker på hela vägen. De kommer garanterat kräva mer tid, för krig går aldrig som man vill. Så ja, nu har din front den ni kan klämma på. Nu kan jag till och med be den här mega-armén bara gå rakt igenom det här. Jag tar upp allting i metern och få en stor fin rak. En stor stark. Pressar ni er eller? Ska jag släppa kärnvapen upp i finnen? Det var en lite fin sjöer. Sverige. Åh. Det är ganska hemskt egentligen att jag måste attackera Sverige. Det är ett så fint och underbart land. Vi får nog börja rekrytera mer folk. Är det något bekymmer för mig? Nej, egentligen inte. Vi har otroliga resurser för att klara av det här. Det är bara så att vi ska kunna hålla kriget. Vi börjar närma oss slutet ändå. Så vi har extensive. Nu tar vi... Jag vill inte ta maxen utan service by requirement. Det blir lite construction speed drop och sånt, men vi kan hålla igång kriget mycket längre, för nu har vi 4 miljoner. Vilket kommer lösa väldigt många bekymmer. Och ni pressar den, ja, det blir ju helt perfekt. Kanat lite på mina arméer. Du din jävel, vad fan hade du för jobb ens? Det minns jag inte. Ni har ju glömt en provins här, plocka den för fan. Så ja. Ni har glömt här bak också, så kan jag få ta en enstaka här. Jag tog två. Du, jag skiter i det. Ni har ett jobb och det är att ni ska ut hit. Så ja. Sen ska ni ut hit. Så! Kan inte glömma en massa saker. Tusk, tusk. Vi börjar snart komma in i Italien. Vad trevligt. Sverige försvarar som vanligt. Hoppas ni kan försvara er i norra delar då, för Sverige vill jag ju inte att de ska gå under. Who dares wins? Vilken del av går rakt in i landet är ni inte förstår? Den delen trasan, jaha. Jag vet inte fan hur jag skickar runt den. Cannot enter this province, whatever. Det är ingen organisation. Oj, vi börjar närma oss Leningrad eller Sankt Petersburg. Hundebomber och granater. Det är så jävlar vilket namn. Jag säger dig, det var det bästa valet de kunde ha gjort att anställa mig som marknadsföringsminister. Det här med hela andra världskriget, det var bara liksom en skim så att vi skulle få ett finare namn och marknadsföra vårt land så fler skulle vilja flytta hit. Nu finns det ju inga människor kvar för att flytta i för sig. Och ingen vill flytta heller, för de är dödade och hotade. Och att vi hatar alla som flyttar hit, men jag tycker fortfarande loggan blir väldigt fin. Så jag tar min betalning på 23 kronor nu. Jaha, var det kinesiska kronor? Vad fan har du för valuta i Kina? Har de yen där? För jag är för mig att det är Japan har yen, det vet jag. Vad fan har de i Kina? Vi kan ju ta samma valuta när de bråkar för mig för. Kan jag inte tänka mig. Grabbar! Ni glömde någonting här bak! Det verkar dock inte ha några supplies, så det är ju helt perfekt, för då kan vi faktiskt göra någon något då. Presse! Och så börjar de overrun här i sista, för jag tycker inte om de här vi har någon jävla anledning. Ska vi ta båt ut i den där, eller vad var idén? Eller är det kanske bara den som räknas nu? Ja, ni måste gå runt, det är det. Okej. Okay. Jävla vattenprovinser, så ja, jag hatar såna där riktigt fula och förjävliga provinser. Du pressar, hur går det för dig förresten? Ni verkar tappa hela era fronter. Nej, ni håller dem att, men ni ser inte bra ut på de här. Ja, du är ju tydligen max nu igen. Du, så länge du är positiv och säger bra grejer så får du fan vara om vad som helst. Mega avancerat, helt heligt. Oj, det där håller vi på med. Klickar stanna i menyn för det blir färdigt om en dag, vad jag förstod det som. Nej, inte.
Whatever. Vi kan plocka den, era jävlar. Kläm upp den här från till den. Vi kan plocka den. Everybody set. Jävla flygplatser de har i Ryssland. Hur gäst? Italien blir långsamt pressade. Fan vad tråkigt, det händer ingenting längre. Ja, just det, träningsminister, jag glömde bort dig. Jag vet att jag tog bort massa... Jävlar vad många elever han måste ha tränat. Skulle aldrig vilja vara rektor så länge. Skulle väl aldrig, ja, skulle aldrig vilja arbeta så länge. Vilken front var det jag skulle förstärka? Det var jag dundrar, ja. Över hela jorden med en research technology, här. Blow up those tanks. Men jättebra ifall vi kör defensivt, men nu gör inte vi det. Åh oh god, vi kommer få mega jobb i fronten här hela tiden. Men vi kommer pressa mot Berlin. Vi börjar snart nudda de tyska provinserna, vilket kommer bli den riktigt sexiga delen. Kan ni gå någonstans, det vill säga uppåt? Det gäller speciellt er, det är ju en mega armé. Rakt igenom er bara. Jag skiter i hur ni gör, bara ni går framåt. Ni gömmer sig nazister här. Nej, det var här ni gömde er. Det var inte med för att gömma. Ni har klämmer vi hamnade förr som ni körde. Det verkar vi dock inte göra för att fronten är i helvete utsträckt, men någon dag når vi väl. Det är nog därför vi behöver klämma på den här mer, för då liksom löser vi väldigt mycket av den här ihopklämtheten. För det används väldigt många på väldigt få provinser som inte behövs att vara här från första början. Utan vi kan få en rak och fin linje. Kanske kunde vi få ut lite flygplan och göra någon nötta. Jag vill inte bomba Sverige. Men jag menar om vi än så kan jag bomba något ställe, kan vi väl lika gärna vara här nere. Ibland är jag hemsk. Upp med er. Research slot. Vi måste göra någonting här. Fan bomb. Karriär. 36-22. Yeah. Let's take this old one. No. Never. Never. Jag lever på principen, jag kommer aldrig röd. Vi kan lika gärna ge research en dålig strikt som man aldrig kommer att använda. Bara för att spendera tiden för dem. Ja, ni pressar här upp, det är perfekt. Här kan vi inte pressa någonstans tyvärr på grund av att de är mer här inne. Men de har inte supply som får trycka ut sig. Speciellt inte om vi plockar den hamnen. Vilket vi inte kommer göra, för ordrarna är inte att vi ska dit. Men jag vill i alla fall motivera er att gå dit. Det är någonting jag vill göra. Vi måste plocka den hamnen, men vi har ingen armé fört. Har vi någon överbleven armé som inte gör någon nötta? Nej, ni är på väg ner och tror att ni ska göra nötta, men jag menar... Man, you're so close. Of course you can do it. You just gotta believe in the power of friendship. Ni kan gå bak hit. Bor det ens någon här? Jag antar att vi snart kommer få reda på det. Kan vi göra flygplan här som kan flyga till Sverige och bomba? Ja, det känns hemskt att säga att vi ska lägga bomber i den fina världsdelen Sverige, men... A man gotta do what a man gotta do! And a man gotta bomb those motherfuckers! Och där har vi de riktiga jetsen, ja, så ja. Det borde ta tid att deploy här dock, för det är så ni helvete långt bort. Nej, titt, vi är snart framme. Vi bara vinner och vinner i fronterna, undrar många miljoner. Jag ska kolla hur många som har dött för oss här nu. Så kan vi sörja dem ungefär 32 minuter, det blir väl trevligt. Så kan vi avsluta med en bomb, vi kan kolla först där. Hur många har dött för oss? Ja, det är nästan dött för mer för amerikanerna snart. De är ju mycket mer soldater än mig än amerikanerna. Shit, snacka om att de visste att de skulle ut i krig. Jag kör så nära att jag långsamt täpar upp det hela tiden. Ja, så vi har krigat mycket längre än amerikanerna. Amerikansk-chilenska kriget, jaha. Det är kriget då. Här har det bara dött 1 miljon för mig och det har dött jävligt mycket mer för alla andra. Men jag har dött mer för britterna. Tyskarna var vi intresserade av att se hur många har dött för, ja. Där har vi dem. Det har dött 5. Åh jävlar vad vi har döda tysker! Då får du komma på att vi dödar ju typ 5 miljoner ryssar också. Så vi har haft för oss med att vara riktigt hemska människor. Åk till Sverige. När ni är i Sverige. Kaboom! Ni är domnas. Alltså jag är ledsen för det här nu. Snälla förlåt mig för det här. Lova att ni förlåter mig! Ni kommer inte förlåta mig. Lova att ni förlåter mig! Okej, okay, jag vill faktiskt bomba Stockholm och det är faktiskt en dröm jag haft. Långt in i hjärtat. Atomic bombing. Ja, så med för ni gör det i 3-1 av Sverige. Ni är ju för fan nazister. Hungry capitulated.
Boom, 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 boom. I want you in my room. Så, nu är ni helt knäckta. Inga riktiga vikingar. Riktiga vikingar dör inte av kärnvapenbombningar. Riktiga vikingar bader i kärnvapen.